Eskilstuna, Björkhultsvägen 10B, två trappor i ett rum med kokskåp. Där uppe bor Bert Christer Lindarw under sina första år. Här på Tallåsvägens daghem anade fröknarna snart att de hade fått en entertainer i gruppen. För antingen berättade Christer spökhistorier för de andra barnen när de skulle ha vilostund, eller också uppträdde han helt enkelt som en ung doktor Lindarw. Året är 1959. Det är midsommar i Borsökna utanför Eskilstuna. Snälla musikhandlaren Erik Nilsson, ja, det är han som håller i firandet här varje år. Och det är antagligen här som Christer Lindarw för första gången uppträder för publik. Han står här på den här bilden bredvid musikhandlare Nilsson. Hur ska en riktigt bra artist vara? Ja, hon ska naturligtvis kunna sjunga, men hon ska också behärska scenen och äga publiken. Precis som Tova Karlsson gör under 60-talet. Och det kanske är som Tova Christer vill vara när han uppträder just här i Stadsparken. 1963 kommer The Beatles till lilla Eskilstuna. Och för den tioårige Christer är det här fantastisk möjlighet att få se världsartisterna. Men han får inte gå. Och vems fel är det, mamma Vivian? Ja, det var mitt fel. Och det var helt enkelt för att det kostade 10 kronor. Det var mycket på den tiden.